och framåtbaken. Jajamensan, Jesper Ahlberg, han cyklar i sin helt egna tempo. 5-15 Axel Borgström. Han hoppas det är otroligt snyggt. Kolla vad det är. Jesper! Tar han igen i kurvan? Kanske. Mycket bra! Jämt in här! Här är det nog innerstå som är här!
Flickor 9-10. Och där blåser vi starten av. Och Elina Blackedal blåser iväg. Hon har ju varit helt ohotad i de andra hiten, men icke så här. Utan det är 7-25 Anna Tolander som bjuder upp till bike. Så är det Julan i vandrasträckan. Det blir de här stora hoppen. Vi ser att hon flyger in i Inikorna. Får vi Elina där? Men hej då! Och här ska vi se, kommer någon i orange? Jajamensan, vi har sett det tidigare. Alma Färgen. Får sig i ensam majestät, nästan kan man säga. Men hästlängd till 531. Sen har vi Eva Smith, 109. Och 175, Elia Öhman på en fjärde plats. Men Alma, hon fiskar sig inom tredje sträckan. Och drar ut från Vega. Men där går. Pojkar 9-10. Och med sex cyklister på grind så brukar det alltid bli en fight. Spännande racing. Med 6-80, Edgar Arvidsson från Malmö. Snabbt in på andra kurvan, eller andra sträckan. Martin Kiven är där efter. Och Malcolm på morgonsal på en till tredje plats. Fredrik Edgren, han kämpar med på morgonsal. Det är en jättebra lista. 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 Det är en jättebra lista
Här har vi platsbyte, Ola Edlund går upp. En bra prova, så han är på fjärde plats. Vi ser det för er. Här kommer på en tajt kurva. Ja, vi är upp igen och vidare. Här tror jag vi har fått en cykel över bakom här. Men det gick ju bra. I 716. Ludvig Nilsson. Nummer 42, Anders Forsman har inte gett sig. Han vill ha medalj. Eller kassering. Ja, och där är Robin Rägg. Ska vi se vad som händer den här gången? Men Jakob, han drar iväg. Får en fart. Tillåter sig hoppa lite på sniskan. Det ser för bra ut. Som är Jakob. Har vi en fall? Ska vi se, Jakob. Nedräkning med den här uppe. Men så har vi 6.52, Jakob Öhman. Och strax därefter så har vi Jerry på en fin andra plats. Kom igen killar, för det är där har jag rytt i ett upp. Nu slipper han lite seger där. Absolut. Aj, ja, riktigt seger på Rickard. Det här ska han ta. Oj, oj, oj. Full fart. Sen är han här bakom där. Håll er långa nu. Aj, ja. Rickard in. 213. Vem kommer där? Rullar av. Han är precis placerad av 132, Lukas Lindberg. Och sen har vi Mr. Nilsson, han har inte gett sig. Ja, han talar om utgången. Vi får inte se att in på sista sträckan så har vi Rickard. Och därefter så har vi 132, Lukas. Sen har vi Tyra Lindberg, Engelholm. Mycket segrarna, Hella Movitz från Älvsjö. Och Signe Gustafsson från Uppsala. Sen har vi också hårdcyklande Julia Myhre från Kungsbacka. Och jättesnabba Stella Paradis från Älvsjö. Där spelar det. Nu ska vi se vad de har sparat sig för. Jag tror att det är bara att det skulle vara Signe Gustafsson som rätta. Jag har sett det så många år förut. Hon är slatt ut, slatt in. Andra sträckan. Men 271 ställa paradis. Vad var det jag sa? Hon är snabb. Hon är tvåa. Och hon kämpar. Lite oflyt. Från Älvsjö har vi 2-7, Engelholm. Då har vi
Olsson, Märsta. Vill Hälsing från Älvsjö. Och sen Oligenor, Ängelholm. Först löp. Och där kolla på Sebastian Ekman. Han hade 100 pickor. Han visar att han sida med sida med 550 Wilmer Skog. Men Sebastian, han tar det. Wilmer ligger ganska långt på insidan. Och här ska vi se. Jajamensan. Bakom har vi en hel del. Fem stycken som slåss om tredjeplatsen skulle man kunna säga. Sebastian Lippa, Wilmer Skog. Kuken in och kört upp sig. Kolla här. Sebastian Lippa. Från Malmö, liberal Fabian Borgström. Och från Kungsbacka, Vittel Bergdahl. Om vi kastar pinnar i hjulen på er. Ja, applåder vill jag ha. Det var det, Vittel Bergdahl. Gustav Bergström, Kungsbacka. Applåder för Harry Palén, Älvsjö. Ännu mer applåder på Oliver Tedemård, Elinol. Och eftersom alla funktionärer upptagna, en stor applåd för Fabian Leder, Lerum. Vi tar räckare bak. 3 sekunder.
och Andersson. Vad blir det? Då ska vi kora svensk mästare pojkar 13-14. Då har vi en mycket, mycket snabb cyklist, Jesper Wahlberg från Märsta. Han är snabb. Svarta efter Paul Sterner, England. Axel Borgström, Malmö. Erik Brandt från Lerum. Vi har en applåd. Sen har vi Oliver Simonsen, England. Sverige. Melvin Monier från Värsta. Här kommer Mercury Lobby från Kungsbacka. Då ska vi se. Han har en snabb gäst alltså. Han är flera cykellängre före de andra. Trippeloppar. Har ett högt spår. Får med sig mycket fart i bollen. Thank you.
och kör då svensk mästerskap herrar 17 plus. Från Kungsbacka, Albin Johansson. Från Uppsala, Hur Masslund. Now they're gonna play. Och sen Alfa Uppsala har för William Skarp.